Den svenska marknadsskolan är världsunik. Inget annat utvecklat land i världen har gått lika långt som det svenska skolmarknadsexperimentet. Resultatet talar sitt tydliga språk. Extremister driver religiösa grundskolor som förstärker segregationen. Svenska skattepengar har hamnat hos såväl islamistpartier i Somalia som sexklubbar i Thailand. Stora internationella riskkapitalbolag pumpar ut miljarder i vinster, pengar som ska gå till fler lärare, nya böcker och suddgummin går istället till lyxjakter och skatteparadis. Min fråga är, menar moderatledaren rent intellektuellt att det nuvarande marknadssystemet faktiskt är det bästa möjliga för Sverige och våra elever? Och om inte, orkar Ulf Kristersson lägga om Moderaternas politik? Tack så mycket. Ulf Kristersson, Moderaterna. Fru talman, inget annat land i världen har en svensk välfärdspolitik där vi betalar saker gemensamt, men där var och en får välja själv. Inget annat land accepterar att människor utan stora plånböcker kan betala för skola på det allmännas bekostnad, en skola som de själva har valt till sina egna barn. Inget annat land har detta. Säg som det. Ni är emot valfriheten. Ni var emot den när den infördes. Ni har varit emot den sedan dess. Ni gillar inte idén att familjer ska kunna välja en skola som passar deras egna barn. Vi ska ta tillbaka den demokratiska kontrollen över skolan. Det betyder lägg ner internationella engelska skolan. Ring hem till de föräldrarna och berätta att er skola tänker vi lägga ner för vi ska bestämma själva. Sluta hyckla om skolpolitiken. Tack så mycket. Då var det slutreplik för statsminister Magdalena Andersson, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Jag tolkar svaret som ja. Ulf Kristersson vill att pengar som vi alla betalar in i skatt, som ska gå till barnen i skolan för att de ska få rätt undervisning, för att de ska få studiematerial, pennor, suttgummin, böcker och allt annat som skolhälsovård, bibliotek, gymnastiksalar. Det ska istället pumpas ut i stora vinster till internationella bolag. Kanske ska svenska skolor köpas upp av främmande makt. Jag vill att vi ska ha kontroll över detta. Jag vill att skattepengarna ska gå dit de är avsedda för. Med det sagt ser jag gärna en mångfald av skolor. Det finns många skolor som drivs i Sverige av fristående aktörer, stiftelser och annat, vars syfte inte är att tjäna pengar. Och det är unikt. Och det är också så att Moderaternas partivänner från andra länder har varit här och tittat. Och så åkt hem och konstaterat, så skulle vi aldrig göra i vårt land. Tack så mycket.